Jag tycker att unga har för lite makt, för att det är några gubbar och äldre som bestämmer vad vi ska göra, vad vi tycker och så. Så jag tycker att det borde vara mer ungdomar uppe i butiken. Men jag upplevde en gång att de gör det. Och det har de gjort att de byggde, eller de frågade om oss att om man skulle göra ett park, vad skulle vi ha för saker på parken sådär, hur det skulle se ut. Och vi fick bestämma vad med. Och de gjorde det de lovade. Det kändes bra. Det var skönt att de gjorde som vi ville. Alltså jag personligen känner att jag inte kan påverka så mycket fram tills jag fyllt 18. Men trots alltså, om jag fyller 18 så kommer jag inte kunna påverka heller lika mycket, för att det känns som att politikerna säger en sak, du vet, inför valet och sånt, men handlingarna sker knappt. Så därför känns det att jag inte kan göra någon skillnad. Ja, så jag är 18 och känner att jag kan göra en skillnad. För de lyssnar inte på en. De vill ha förslag, de frågar om förslag, men de gör inte vad vi gör. Varför får inte ungdomar vara med och bestämma mer?